Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom ekosystem med additionsmetoden. Som jag har sagt innan, det finns två olika sätt att räkna ett ekvationssystem. Ett av dem är grafisk lösning. Och den andra är algebraisk lösning. Och vi har lärt ett grafisk lösning redan. Och algebraisk lösning så ska man räkna, man ska inte rita, som jag har sagt innan. Och här i algebraisk lösning så har vi ersättningsmetoden. Och här är det addition, och den andra som jag ska gå igenom är additionsmetoden. Okej. Jag ska förklara additionsmetoden medan jag löser en uppgift eller några uppgifter. Det finns väldigt enkelt, men i princip är att du ska leta efter två likadana konstantkoefficienter. De är till exempel 3 och 3, ser du att, och jag har 3i, 3i. Det är den som jag ska titta efter. Och sen tittar jag också om de har motsatta tecken. Den och den, de är motsatta tecken. Okej? Eller konjugata heter det också. Då ska man addera dem. Målet är att det ska vara 0. En av dem ska vara 0. Det är målet. Det är vårt mål. Just nu väldigt enkelt, så vi ska bara att addera dem. Så har vi 6x är lika med 30. Så dividerar vi med 6. Dividerar med 6. Så har vi x är lika med 5. Och sen efter det, du kan använda ersättningsmetoden för att räkna den. Så om jag ska skriva här nu 2, multiplicera med 5, addera med 3i är lika med 16. Sen subtraherar jag båda led med 10, så får jag 3i är lika med 6. Dividerar med 3, dividerar med 3, så har jag i är lika med 5. Och där man klart den, alltså man har x är lika med 5. Sen x är i, menade jag, i är lika med 2. Varifrån kommer 5 där? Det är ju 2. Jag vet inte varför kom det 2 där. Fattar ingenting. Okej. Men man kan göra också den här. När jag har fått x är lika med 5. Jag kan lösa vilket som egentligen. Om jag skulle skriva här 2x addera med 3i är lika med 16. Och sen är det 4x minus 3i är lika med 14. Jag vill inte addera direkt, men jag vill att det ska vara x som ska bli 0. Jag vill inte ha y. Jag är duktig. Nej, jag menar, jag vill inte duktig kanske, fel ord. Jag är arbetsamt. Jag vill göra mycket, typ, just nu. Så, det bästa är att om jag skulle göra x är 0, okay, då måste vara den här multiplicera med 2 och sen vi har negativ där. Så därför negativ 4 plus 4, det är det ju 0. Så jag kan inte bara multiplicera 2x med negativ 2, måste göra också med den här negativ 2, sen negativ 2 också. Så jag har negativ 4x, subtraherar med 6y, är lika med negativ 32. Sen har vi 4x subtraherar med 3i är lika med 14. Då har jag den här är 0 nu och jag har negativ 9i är lika med negativ, vad blir det? 8 och sen 18. Dividerar jag med negativ 9 och negativ 9. Så får jag i är lika med 2.
Ser, att vi fick samma svar. Så man kan göra både och med additionsmetoden. Och det är den som jag vill göra hela den här genomgången så att ni lär er. Okej, nu har jag 2x plus y är lika med 3 och sen 3x minus 2y är lika med 8. Ser du att de har redan konjugata, motsatta tecken. Det bara den som fattas är att det ska bli negativ 2. Så om jag har multiplicerat jag med 2 så har jag 2y redan där. Så jag måste göra för alla att det ska vara lika så att det blir, dubblerar jag alla termer om man säger så. Så har jag 4x och därmed 2y är lika med 6 och sen har jag 3x att subtrahera med 2y är lika med 8. Så ser du att du har 2y är, eller y, värdena är 0. Så har du 7x är lika med 14, dividerar vi med 7, dividerar med 7, x är lika med 2. Och sen kan du använda ersättningsmetoden efter det. Men jag vill till och med nu att vi ska räkna den med additionsmetoden. 2y är lika med 8. Så, jag har ju 2 här, jag har 3 här. En av dem måste vara positiv och en av dem måste vara negativ. Och de ska vara samma tal där. Så just nu, de har inte det. Så om jag skulle multiplicera den här med negativ 2 och den här med 3, så ser jag att den blir 6 bägge 2. En av dem är positiv och en av dem är negativ. Så vad jag gör här, jag måste multiplicera också med negativ 2, negativ 2. Och här är det 3 och sen är det 3. Man kan skriva så här också om du vill inte skriva på det här sättet. Jag har 3 multiplicerar med 2x och därmed y är lika med 3. Så i parentes. Så det betyder att du ska multiplicera alla. Men det här som jag har börjat nu, så vi gör på det här sättet. Så vi har 6. 6x är därmed 3y är lika med 9. Så har jag negativ 6x är därmed 4y. Alltså negativ och negativ blir positiv 4 och sen negativ 16. Så har vi, den här är 0. Så har vi 7y är lika med negativ 7. Så har jag dividerat med 7, dividerat med 7. Så har jag y är lika med negativ 1. Så vår x och y nu är 2 och negativ, inte, negativ 1. Okej. Vi tar den här x, det här exemplet nu då. Så de har inte i samma ordning. Alltså x, 3x plus 2y minus 7. Som du ser där. Sen den andra är 3y plus 2x minus 8 är lika med 0. Så kan man göra då så att de blir i samma ordning. Så har jag 3x och därmed 2y minus 7 är lika med 0. Så har jag 2x och därmed 3y minus 8 är lika med 0. Nu är de i samma ordning. Och som sagt, de har inte samma tal allihopa. Och de har alla nästan, alla är positiva, så 3x och 2x är ju positiva. Så vi ska tvinga dem att de blir lika, men åt sådana tecken. Så om jag skulle multiplicera den här med 2 och den här med negativ 3, nu är de lika. Så jag måste ju multiplicera allihopa. Nej, med 2, inte negativ 2. Med 2 bara. Med 2. Och sen 2 där också. Och här är det negativ 3, negativ 3, negativ 3. Så har jag 6x. Och där är med 4y. Subtraherar med 14 är lika med 0.
Sería också negativ 6x. Subtraherar med 9y. Addera med 24 är lika med 0. Så den här är 0 nu. Så har jag negativ 5y. Addera med 10 är lika med 0. Så subtraherar jag båda led med 10. Så den här är 0. Negativ 5y är lika med negativ 10. Dividerar med negativ 5. Dividerar med negativ 5. Så har jag y är lika med 2. Nu är jag klart med min y. X och y där är ju 2. Och sen jag kan sätta in y-värde för ersätta y-värde till en av dessa ekvationer. Men jag vill inte göra den som sagt. Jag ska göra det med additionsmetoden. Så att du lär dig. Så har vi 3y. Nej. Jag skulle göra ordning. Så har vi 2x. Där med 3y. Så tar jag med 8 är lika med 0. Så nu är det den som jag vill göra till 0 är ju y. Så jag skulle multiplicera den här med 3. Och den här med negativ 2. Så vet jag att de har samma. Det är någon som kom in. Ja. Så jag måste multiplicera alla dessa med 3. 3. Och den här med negativ 2. Allihopa. Även 0. Så det är jätteviktigt att du visar också den där negativ 2. Även svaret är 0 ändå. Men det är viktigt att visa. Så har vi 9x. Och där har vi 6y. Det är y som jag vill göra till något. Så tar jag med 21. Är lika med 0. Så har vi negativ 4x. Så tar jag här med 6y. Adderar med 16. Är lika med 0. Så om vi adderar den nu. Då har vi. Den här är 0. Så har vi 5x. Adderar med 5. Är lika med 0. Negativ 5. Inte addera. Subtraher med 5 istället. Lika med 0. Så vi adderar båda led med 5. Så har vi 5x är lika med 5. Dividerar med 5, dividerar med 5. Så har vi x är lika med 1. Så x är lika med 1. Så har vi 1 och 2. Där de möts eller skär varandra. De är lika där. Okej, sista kanske nu, men nu är det lite svårare. Ser ni att det finns, vad heter den? Bråk, ekvationer i bråkform, en nämnare då. Det bästa ni kan göra här är att bli av med nämnarna. Så om jag skulle multiplicera den här med 6. Därför att 3 gånger 2 är ju 6, så det är min minsta gemensamma nämnaren. Så jag har, den här nu blir 6 multiplicerar med x genom 3, subtraherar med 6 multiplicerar med y genom 2, är lika med 6 gånger 7. Då blir det, den här blir 2x, subtraherar med 3y, är lika med 40. Så jag har första, den andra, då har jag 12 istället. Om jag multiplicerar båda allihopa med 12, så har jag 12 multiplicerar med 2y genom 3. Addera med 12 multiplicerar med x genom 4. Addera med 12 multiplicerar med 1 är lika med 0. Så om jag skulle göra ordning på allt nu då, så att x kommer först. Så den här blir 3. Så har jag 3x. Och den här blir 4. Y. Då har jag 8y. Och därmed 8y. Och sen. Om vi subtraherar båda led med 12. Är lika med negativ 12. Den här är ju 0 nu. Så nu har jag den här.
är konsystem. Så jag har negativ och positiv nu i y. Så det kan vi börja med den genom att multiplicera den här med, vad blir det? Så att det blir 24. Så multiplicerar jag den här med 8 och den här multiplicerar jag med 3. Och då blir det 16. 16x subtraherar med 24y är lika med 16 där 32, 336. Och sen vi har 9x subtraherar med 24y är lika med 36, negativ 36. Då är det 300 är lika med, den här är 0. Det är 25x. Dividerar vi båda led med 25. Med 25. Om det är svårt för er utan miniräknare så kan du förenkla den här med 5. Den här med 5. Så har du 60 genom 5. Så har du 1. Och sen har vi 1 där. 12. Så x är 12. Och sen kan du lösa y genom att sätta in den. För enkelhetens skull nu så ska vi sätta in y istället, x istället i en av dem. En av ekvationerna. Så x genom 3 sätter jag med y genom 2 är lika med 7. Jag använder den. Så har jag 12 genom 3 sätter jag med y genom 2 är lika med 7. Där är jag minus 4 där, minus 4. Det är den här, hela är 0. Därför 12 dividerat med 3 är jag 4. Så har jag negativ i genom 2 är lika med, vad blir det? Så om jag multiplicerar båda led med negativ 2. Negativ 2, så den här blir 1. Så i är lika med 6. Där så har vi negativ 6 där. Okej? Så de kan göra så enkelt som vi har haft här innan. Väldigt enkelt. De kan ha också väldigt komplicerat som den här sista som vi har haft. Och om du känner dig redo så går du till sidan 106 till 109, 2136 till 2137. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!